Bán bán, to vypo. Sláta. Kam vám jako ty vědo? Naturligtvis träffade Maria Forsberg honom. Det är fotbollskarriären. Sanningen, det är något komiskt. Mina barn är bara barn en gång i livet. Och man vill vara med under hela den resan. Sen om de tycker samma sak, att de vill spendera tid med mig, det vet jag inte. Och det är det som har... Det har varit inte så mycket fotbollssnack. Nej. Jo, självklart! Gör han det? Du tror fortfarande på att han ska spela på svenska landslaget. Jag vet varför. Hans klackapparat har att vinna. Då måste han ha med när jag är klart den. Du får väl träna i sommar på klacksparkarna. Ja. Så att du kan göra i ditt fotbollslag då. Det kan jag också göra. Mm. Jag har övat i myggen. Okej, vad bra. Alltså jag har övat. I ditt slottanrum. Ja, och sen har jag gjort det hela tiden. Ja. Sen han är i löften.